Tjena kompisar, det här är din coach Staffan Bergsten. Idag snackar vi marklyft. Och framförallt tre vanliga fel som brukar göra vid marklyft. Vi har fått en video skickad från Jonas som ska kika på. Och han beskriver så här: känner att jag måste slipa på marklyftstekniken. Kan ladda på ganska bra, men du kröks ryggen och lyftet. För att få perfekt form måste vara ganska lätt. Tips på att förbättra formen som man kan lasta på utan att kröka ryggen. Det här är extremt vanligt förekommande. Och det ska jag säga på videon som ser är tappat buktryck. För marklyft på lätt vikt funkar gott och väl. Men det blir tungt och sätter större krafter, större prov. Och då måste vi ha bålen med oss likväl hela kroppen. Kroppen funkar ju som en hel kedja. Och du är inte starkare än din svagaste länk. Och i det här fallet är det bålen och buktrycket som blir den svaga länken. Och det är det man ska fixa för att få ett bra lyft skulle jag tro. Utan att träffa dig så här och kikat på marklyften. Hur fixar vi det då? Jo, vi andas långt ner och håller spänningen. Så, fel nummer ett. Inget buktryck. Oftast andas vi långt upp i bröstkorgen. Vi får inte ner luften långt ner mot magenområdet. Och får vi inte ner luften långt ner i diafragman så andas vi inte och håller kvar spänningen där den ska vara och där den behöver vara. För att stödja upp ländryggen och kroppens svagaste punkt i det här fallet blir att försöka få ner så mycket luft du kan långt ner i lungorna eller då magen och hålla den fast där nere. Detta gör man att ta ett djupt andetag, andas långt ner i magen, vi säger magen för att det är lungorna, och håller andan. Så det gör att ta ett djupt andetag långt ner i magen i då lungorna och håller kvar luften nere. Då blir det som en djup ballong som formas invärtes och ut och det skapar ett starkt tryck. Så kommer skydda dig från yttre krafter. Som typ marklyft. Det kommer en enorm skillnad på att lyfta med den tekniken eller utan. Så i det här fallet Jonas skulle tänka på andningen. Försök andas in i näsan, långt ner, håll kvar det och håll andan när du lyfter. Du kommer märka stor skillnad. Fel nummer två är stelheter. Och stelheter i baksidan och rumpa framförallt. Även till viss del i bröstområdet. Är du för stel i baksidan rumpa så blir det väldigt svårt att göra en bra marklyft. Och istället för att ta ut rörligheten i höften, då kommer du komma till en punkt där du måste ta ut rörligheten i överkroppen. Och det kommer se ut en ostbåge i ryggen och det blir inte alls bra. Du vill ju ha en S-kurvatur eller en rak rygg som vi brukar säga i branschen. Men det handlar om att ha en neutral rygg helt enkelt för att skydda ryggen. Skydda kroppen för lyften. Och belasta ryggen, diskarna, musklerna på ett jämnt sätt. Hur vi då? Jo, vi blir rörligare. Det är det enda alternativet du har. Stretcha ut sätet ordentligt. Det kommer släppa på spänningarna och möjliggöra en större rörelse. Du kan även köra rörlighetsträning som den här i videon. Mjuka upp varje ben någon minut eller två. Eller så mycket som du behöver för att komma ner djupare i din marklyft. Rörlighet är A och O för att kunna göra ett bra jobb på gymmet. Så det måste du ha. Fel nummer tre. Vanligt är en kombination av marklyft knäböj. Det blir som en kombinationsövning. Man sätter sig ner som i en knäböj fast man gör en marklyft på stången framför kroppen. Och det här blir inte gynnsamt någonstans för det blir en kombination, det sämsta av båda världarna skulle jag säga. Du kan inte ha mycket vikt och det kommer ett väldigt ogynnsamt läge. Mycket belastning kommer långt ner på ryggen. Du kommer kröka ryggen för att ens komma upp i vikten. Det blir ingen bra ryggträning, det blir ingen bra benträning, det blir ingen bra alls. Så kombinera knäböj och marklyft är ingen bra idé. Och det är inte så att du gör det med flit tror jag, utan det är bara att du har sett det någonstans, testar och det blir en kombinationsövning. Men knäböj är i allra högsta grad en knä-höftbaserad rörelse, det är där vi böjer eller flekterar. Och marklyft är framförallt en höftbaserad rörelse. Jag brukar säga att en knäböj ska du sätta ner och upp igen. Marklyft ska skjuta bak rumpan helt enkelt, bak och fram igen. Så se till att fixa buktrycket, ha god rörlighet och vet vad du gör när du lyfter dina marklyft. Det är bra tips för det här ser jag hela tiden på gymmet. Anamma det. Hoppas den här videon ger lite mer information och ljus på hur du bör lyfta. Och som vi kör de här videoserierna får jättegärna höra av dig om du har en fråga. Skicka en fråga, skicka en bild, skicka en video så kommer jag att svara.
Det här är ett extremt bra sätt för mig att kunna nå ut till er på det ni behöver hjälp på. Så tveka inte att höra av dig så svarar jag. Ha en riktigt bra dag så hörs vi.